Vete ya. Francisco. Han som inte känt för någonting vettigt överhuvudtaget. Utom möjligtvis mirakel, fast och bra. Fyll honom. Sönnar har fått för att fira Halloween. En pökig jävla amerikansk tynga. Sök den ungkäfen! Ni tror ni behöver en ursäkt till en sopa. Va? Ni behöver kan fan inte sopa. Ta inte den jävla svenna jäfen. Ah! Någon jävla har klätt ut sig till smurf. Och ni lyssnar på Oscar Fitteros. Och dricker sötsvisk på! Riktiga män dricker terhöt. Lyssnar på porrfilmsmusik. Och jagar exor nakna i skogen.